på väg i vinternatten. Nu ska vi åka till ett av våra favoritställen som var förr i tiden, Träffen i Båberg. Ett mycket fint dansställe som ligger utanför Trollhättan. Och det är klart att Stripe spelar där ikväll. Äntligen får vi se dem igen. Och här sitter Glädjekängen som vanligt. Okej, då kör vi mot Båberg och Träffen i Båberg och Striplers. Fram till Båberg och här står det 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken husbilar. 5 husbilar och en husvagn. Det tyder på att det kommer att bli lite folk här ikväll. Men det är ju bra ställe, vi kan ju sitta bra så att det ska inte vara några problem. Ja, det får jag hoppas. Vi sätter oss där vi sätter oss. Ja, visst. Vi träffar i Båberg och ska se när Striples rocka loss här ikväll. Ja, då har vi kommit fram till det fina stället i Båberg. Det ska alltså snart börja. Hjärtligt välkomna till härliga Båberg. Vi drar igång direkt här. Han ser vad ni gör, hoppas jag. Och här kommer jag och Hurt och någon annan som ska känna sjunga någonting som heter Vänta lite. Thank you.
Så det är dags att dra sig iväg hemma. Det är jättelånga kaffeköer. Det är paus i Båberg. Från Båberg i natten. Det är nästan mitt i natten nu. Klockan är 11.